en skånsk höstdag med bleka stämningar över slätten. Där ligger Östarp och där finns Anita Ekberg, flickan som gjort kometkarriär i amerikansk film och följaktligen också håller på att åka in i den beramade svenska avundsjukans krosskvarn. Nu kom hon hem till Malmö, blev illa berörd både av det och allt illvilligt förtal om henne. Innan hon lämnade sitt land samlade hon sina släktingar till en gästgiva lunch. De var åtminstone hennes vänner. Pappan och mamman glömde ryktbarhetens avigside, liksom Anitas bror. Detta är också en bror. Detta är bröder till Anita. En bror till. Ännu en. Och detta är en syster. Ja, syskonkretsen är stor i den Ekbergska familjen. Svägerskorna och syskonbarnen flockas kring sin lika vackra som bussiga faster, så nu kom som en glad och blond och för tidig jultomte. Lovade hon sin mamma och pappa: jag ska visa mina surögda vedersakar att jag kan mitt filmjobb, att jag duger någonting till. Tidningen Veckorevyn anordnar årligen en stor tävling och omröstning för att finna fröken Sverige, Sveriges vackraste flicka. Segrarinna blev i hård konkurrens Anita Ekberg, och i likhet med allt annat gott och ont kommer hon från Skåne, närmare bestämt från Malmö. Fröken Ekberg är mannekäng, naturligtvis kanske jag skulle säga. Det syns väl förresten på gången och på pannan när hon skrider fram i stadshusträdgården och beundrande ser ut över Riddarfjärden. Tillsammans med sin svåraste konkurrent Birgitta Wetterhall, som blev fröken Stockholm och god tvåa i rikstävlingen, var hon med om att öppna barnens dag i Humlegården. I land då gick färden genom böljande folkmassor, det vill säga barnskaror, till torget i Barnköping. Det var en hel liten ceremoni kring mottagandet med utdelning av maskots och utbringande av hurra, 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 hurra och fanfarer och det hela, precis som i Stockholm när något oerhört välorganiserat går av stapeln. På rådhustrappan blev det blombuketter, lika vackra som de sköna damerna, och barnens daggeneralen själv talade för sin goda sak och det blev hurra, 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 hurra igen, precis som i andra stora städer där det verkligen hände något. Får jag presentera borgmästare Kulörten i Barnköping. Så begav sig det vackra barnet fröken Sverige ut på sightseeing i Stockholm. Den bästa utsiktspunkten har man ju från Katarinahissen, och där hade hon turen att träffa en verkligt sakkunnig ciceron, skådespelaren Karl-Erik Forsgård, som tog henne med ner till Gamla stan, som trots sitt läge är en verklig oas för jäktade nutidsmänniskor. Gränderna är ju inte gjorda för dollargrin, så det blev en stärkande promenad istället. Så fortsattes färden per sightseeingbåt ut på Mälarens böljor under våra pampiga, men tyvärr allt för få broar. Det var en snäll skeppare på den här båten, för han la faktiskt till nedanför det ståtliga Bonnierhuset så att fröken Sverige kunde springa in och titta på tryckeriet. Hon hade ju en alldeles särskild anledning till det besöket. Titta bara, så överraskad och glad hon ser ut när hon får se sin egen bild på omslaget till den nytryckta Veckorevyn. Åh, det var skönt med en kopp kaffe med denna pampiga utsikt mot Västerbron. Och här har vi en annan skönhet, en liten en. Hon heter Eva och är glatt ovetande om världens ävlan och flärd. Eva kan mutas liksom alla andra flickor. Hon nöjer sig med en banan. Gud giva att våra damer alltid vore så anspråkslösa. När Eva är mätt så är hon glad, och när hon är glad så är hon som alla andra kvinnor söt och god och gullig, precis som vi män vill ha dem. De passar bra ihop de här två. Som den stora belöningen i den här tävlingen skickade Veckorevyn fröken Sverige till Amerika. Där kan de konsten att kora skönhetsdrottningar, och amerikanerna vet ju att de svenska flickorna är skapliga. Det blev ett ömt farväl från nyförvärvade vänner i Stockholm. Titta bara så ömma herrarna är. Fröken Stockholm var också med på Bromma och vinkade av när SAS-planet lyfte. Det måste ju trots allt kännas som en liten lättnad att bli kvar i Sverige, för då är ju hon den skönaste i landet.